kulturfestivalen i augusti kommer vara här på Brunkebergstorg. Så att du vet att det är här. Så att du vet hur du jag bokade Kungsan förra året. Ja, Kungsan ja. Fast i år är det ju inte Kungsan. I år är det på Brunkebergstorg. Det är ju här. Det vet det, du. Det är jag som brukade boka Lydma, det vet du. Ja, Lydma ja. Men det, alltså, Lydma har vi lagt ner. Det är gamla tid. Nu är det ju här. Nu bokar jag Berns salonger. Det var inte en gång, kanske inte kommit in. Ja, klart jag har varit på Berns salonger. Men det handlar inte om kulturfestivalen i augusti och det är det här du ska vara i scenen. Det är därför du är här. Du ska visa scenen och du ska kampanjera. Vadå scenen? Det står ju gammal skrot här. Alltså det får de flytta på, ja. Annars så skiter jag i det här. Vem bokar Kungsan förresten?